fan en minut kvar. Så jävla roligt. Vad fan var det så jävla? Nej, men det kommer, Vad skojar ni? Ja, men gör det. Come on! Guys, can I take a picture? Sorry. After. Fan vad lam den här bilen när man ser det. Vad fan? Det här kan inte vara... Jag måste maxa skiten. Riktiga nya. Den ser du. Jag hånar sönder en av en dag. Vad då? Du har inte växt. Du kan inte hålla Yeah, baby! Yeah, baby!